Hej alla Kläppenvänner! Nu har vi uppdaterat våran 360-karta som vi har på webben. Pontus och jag var ute förra säsongen och tog massvis av nya fina drönarvyer. Panoramadags, Pontus! Ja, det är alldeles utmärkt väder för det här. Ja. 360-karta, ny på gång. Japp, vi passar på att uppgradera hela 360-kartan när vädret är som bäst. Ja. Och hur många punkter flyger vi den här gången? Flyger 17 punkter. Ja. Som vi tar 26 bilder på varje ställe. Okay. Sen bearbetar vi dem i datorn till 250 megapixels bilder. Just det. Så hela kartan består av 250 gånger 17 bilder. Grymt. Och det blir ju så bra. Det har ju hänt en hel del på Kläppen, vi har tillkommit lite delar. Det har ju blivit som sagt ett nytt hotell på Tranantorget. Det har blivit en utbyggnad av toppstugan. Ja, men det har hänt mycket grejer. Ja, och vi startar på de här olika punkterna. Flyger upp på rätt ställe. Använder DJI's skript för att ta bilderna. Sen får vi dem på minneskortet. Och så återstår ett digert arbete att bearbeta dessa i dator efteråt. Så här ser det ut när du navigerar runt på din dator. Du kan zooma in, du kan snurra runt och när du klickar på de små blå kamerabilderna så kommer du kunna zooma in till nästa vy. Du kommer kunna gå in i byggnader, men framförallt du kan upptäcka att Kläppens 37 nerfarter 21 liftar. När du går in på en mobil så är det lite speciellt, för då kommer det verkligen se ut. När du använder mobilens gyro så kan du verkligen snurra runt på kartan. Du kan gå in på de olika punkterna för att upptäcka allting som finns. Du kan zooma in och nästan komma ner på marknivå.